Mina damer och herrar, vi är på väg här upp till Djävulens, vad det nu var för någonting. Just det. Nu har vi snart precis kommit upp. Wow. Varos heter det. Det betyder djävulens stad, om man ska översätta. Devil's Town på engelska. Det var ganska jobbigt att ta sig upp hit. En bit kvar, vi går med. Och djävulerna, det är väl vi där då, vi människor inte. Som någon klurig kommer på. Klockan är strax, jag tror att klockan 12. Titta, någon som har byggt ett hus där, mitt i dalgången. Vidis, kutjatam. Kutur živi. Vi kollar på andra sidan dalgången. Det har varit någon gruva här en gång i tiden. Någonstans där nere har vi parkerat bilen. Nu ska vi gå upp. Ajde, stani ovdje. Ajde. Ajde se vidi u govama. A nećeš kačeš gore? Još više gore, vidiš. Pozadi tebe. Så här kan man inte komma här, i alla fall med trappor och sånt där. Man kan klättra högre om man vågar här, men trillar man så lär man sig få en slingig fall här nere. Alltså det är... Där står ju stora säsontars. Ja, det stackar. Tänk på det som dödde den där ugor. Prirona lepota. Just. Samo bolje dođeš malo oko 7-8 ujutru kad nije toliko vruće. Ovo je prirodna lepota u Slovištu. Gledaj, neki deda dana dole vuče ništa. Šta je? Ba neki balončik. Voda. Lekovita voda ima tamo. Pa, kaže se. Ej, pazi.
Pa evo, dole se ljudi slikaju isto. Inspelat. Inspelat. Var någonstans? Djävla varus. I... Vad blir det? Sydvästra Serbien. Gränsen mot Kosovo. Har tiden varit en gammal gruva här. Ni kan se här. Nej, det vet inte. Bra. Och tjejerna här gillar att bli fotograferade. Ja, nej. Dignes sätt. Hej på David. David, glöm. Hälsningar till alla. Ja, det är dåligt det, så du förstår det. Ja, det är punkt, det är punkt. Nej. David, jag vill inte. Det är lördag den 18 augusti år 2012. Klockan är 12. Klart slut.